Jag ska skriva så att A blir ensamt. Så det jag får börja med att göra är att multiplicera båda sidorna med 4. För då kommer de två att ta ut varandra och sen har jag ett A kvar här. Sen har jag på högersidan 2 multiplicerat med B multiplicerat med 4. Det är detsamma som åtta stycken B.